3,35 handlar om en viss kurva. Vet man att den går genom punkten 1 och 5 och att tangenten i en godtydlig punkt pi på kurvan har riktningskoefficient 6pi upphöjt till 3, så det är med 8pi. Där pi är x-koordinaten för pi. Bestäm kurvans ekvation. Så om vi har pi där, prim, är lika med, jag använder pi prim, 6pi upphöjt till 3, så det är med 8pi. Så har vi pi, så har vi 6pi upphöjt till 4, dividerar med 4, nu så det är med 8pi upphöjt till 2, dividerar med 2 plus c. Förenklar vi ännu mer så har vi 1,5 pi, lite pi, upphöjt till 4, så det är med 4pi, adderar med c. Nu vet vi att den är tangens i 1 och 5. Så har vi 5 är lika med 1,5, så det är med 4, adderar med c. Så har vi, den här blir 2,5. Så om vi adderar med 2,5, båda led. Den här båda är 2,5. Negativ 2,5. Så den här, allt den här är 0. Så har vi 7,5 är lika med c. Så har vi pi nu, alltså kurvans ekvation. Då har vi 1,5 pi upphöjt till 4, subtraherar med 4 pi, adderar med 7,5. Vill man skriva i brockform så har vi 3/2 pi upphöjt till 4, subtraherar med 4 pi, adderar med 15/2.